Ni ser professor T. Svedberg tillsammans med doktor K. Frölich, chef för Standard Oils kemiska forskningslaboratorier. Doktor Frölich vet bland annat en hel del om den efterlängtade nyheten säkerhetsbensinen, men han är förtegen än så länge. Däremot är han mera medelsam när det gäller framstegen på konstgummits område, marker där inte heller professor Svedberg är bortkommen. Detta är professorns elektronmikroskop för studium av syntetisk gummilatex, virusmolekyler, bakterier med mera. Det förstorar 35 000 gånger. För att återgå till Dr. Frölich så visade han en intresserad publik hur man gör konstgummi på enklaste sätt. Genom att i en lösning av gummilatex först hälla saltlösning och därpå ättiksyra. Det enda som sedan behövs är lite omröring och knådning. Vänta ska ni få se. Simsalabim. Det här konstgummit, Bona S, ingår i amerikanska bildäck som rullar på våra gator och vägar. Och nu när ni lärt er konsten är det bara att kila åstad och sätta igång hemindustrin. Hemslöjdade gummibollar åt barnen och dit och ringar åt bilen. Det smakar det. Eller är det kanske inte så enkelt, Dr. Frölich?